Vi ska givetvis ta och titta på highlights ifrån den här matchen som vi ju har fått uppleva här i Smidigrav Arena, och det var Mora som skulle ta ledningen i den första perioden. Man gör det genom Christian Jakobsson. Det var det enda målet i den inledande perioden det. Här fin möjlighet för Daniel Westner i numerärt överläge. Framspelad där av Marcus Nilsson. Läge här även för Moras Alexander Hilmersson. Och sen den här chansen när Mora-målvakten Jakob Johansson är ute och ställer till det lite för sig, men hinner få ut ett benskydd och räddar den pucken. Det var Fredrik Högren som hade den chansen, och sedan även av Christian Berglund, friläge. Nytt bra ingripande av Jakob Johansson som fredade sin kasse matchen igenom. Sedan det här målet då ifrån Patrik Karlqvist. Assistpoäng där till Aronsson och Hermansson, och det är ju fint uppbyggt spelare av Daniel Hermansson också. Sen den här situationen när man kommer 4-1 och 3-0 målet kommer ifrån Christian Jakobsson som även gör sitt andra mål för matchen. Assistpoäng där till Fabian Gunnarsson som gör sitt första poäng för säsongen i Hockeyallsvenskan. Och Alexander Deilert som även var med där och hade ett andra assist. Och sen det här jätteläget då för Daniel Hermansson, framspelad av Patrik Karlqvist, och han får ytterligare en chans när han blir helt lämnad ensam framför Emil Kruse. Några avslutande chanser för BIK Karlskoga. Viktor Lang som prövade och